Tjena! Gissa om jag är på väg till kojan. Ja visst, vet du. Det var ju några dagar sedan nu, så att nu är det dags igen. Det här är alltså avsnitt 80. Ja, helt otroligt. Snart lika gammal som jag. Antal och siffror där alltså. Ja, det är ett jävla sjukt hur fort det går. Och nu är det slutet av säsongen också, så att nu får man ju passa på att göra sådana saker som man inte kan göra när den extrema hösten och vintern kommer sen. För jag är ingen vinterfiskare om man säger så. Det håller jag inte på med. Men så därför tänkte jag få köra lite med fisk idag. Det skadar ju inte. Tror jag inte i alla fall. Vi ska se hur det går den här gången. Antingen går det åt helvete eller också så går det mindre bra. Eller något sånt. Det var länge sedan det gick jättebra nu här i sjön var det faktiskt. Men det har ju gått skapligt i alla fall. Okej och sådär. Men kanonbra har ju nästan inte gått förrän i somras någon gång. Men vi får se. Alla dagar är ju nya dagar. Så vi får ju testa och se då. Ja, jag är snart där. Jag är bara 100 meter kvar ungefär, så jag är ute på vid kojan. I'll be back! Ja, då är vi framme vid kojan och här är det 17 grader ungefär ute i skuggan. Nu är det något varmare än det var förra gången här. Då var det bara 15 grader. Det var ju lite positivt. Och sen är det blåsen inte lika mycket rasen som det förra gången heller, säger jag. Så att det är mindre vågor och skoj. Då får vi se hur det går med lilla det här med att lära maskar och simma sånt idag också. Det brukar gå ganska bra faktiskt. Kråkorna kraxar ute i skogen. Precis som det ska vara. Ja, jag ska ta och plocka i ordning här lite grejer och så återkommer jag inom kort. Då är det dags för ärorika undersökningsvarvet här på udden. Man alltid måste göra när man kommer hit. Det vet ju ni som har kollat på min helt underbara kanal. Måste hålla koll på sin omgivning så att det inte har hänt något speciellt. Och så här. Det är viktigt tycker jag. Jag har jäkla halad oje på mig idag känner jag. Så att det var, man får gå lite försiktigt idag. Det är vackert om man skulle dra som kull här och spräcka skallen eller något. Bara komma hem med hjärnan i någon plastpåse eller något. Kanske inte så optimalt. Jag vet inte. Riktigt nice idag alltså. Lugnt och härligt och riktigt skönt. Inte illa alls måste jag säga. Det är riktigt ljummet och skönt här vid vattnet när man har dubbel soleffekt. Alltså. Det är riktigt trevligt faktiskt. Nu är man tacksam för solen och dess värme. Det var inte så här mitt i sommaren. Så här, ja. Då bara försvinn soljävel! Nu är man helt galen liksom på den. Det är så jäkla varmt men nu är det ganska skönt faktiskt. Lagom varm sol om vi säger så då. Visst, här var ju rena paradiset av lugnhet och stillhet. Åh, och vad skönt då. Det är nästan man blir lite fiskasugen när man ser såna här grejer. Ja. Ska vi se hur det ser ut på andra sidan av det här mitt lilla fiskarställe.
Snart framme här har vi min lilla berghäll där jag brukar stå och, eller sitta oftast nu för tiden. Jag kan stå med faktiskt. Ganska hållbar berghäll som jag har här framme. Det vore ju muntert om man satt där och den sprack av sin egen tyngd eller något. Då kan det vara dags att börja med någon schysst diet, känner jag. Men riktigt så illa är det inte än. Ja, här ser det väl ut som det brukar också. Det är till och med lugnt på den här sidan. Fast det ska blåsa från norr någonstans. Norr är ju som sagt borta över där. Jäkla trevligt. Mucho gusto. Ja, det här är nog skönt. Sen är det kanske inte så mycket firrar som är igång och sådär, men ja, man får sitta här och låtsas fiska i alla fall ett tag. Ja, nu ska vi dra igång alldeles strax. Ja, då är min stig som går upp till kojan. Den är ganska... Det syns att det är en stig om man säger så nu då. Gjorde inte det från början på samma sätt. Det var bara en antydan till en stig här. Men nu har man ju sprungit här som ett skollat troll liksom fram och tillbaka. Så att nu har det blivit en rejäl stig. Som till och med jag ser. Och det är inte dåligt för en gammal kojgubbe som jag. Som börjar få lite dåligt seende och sånt där. Och här har varit ett stort jävla spindelnät här också. Så ska vi försöka... Kanske undvika om det går. Ja, gick så där. Sitter man, vänta om det syns här, men det sitter någon liten spindel här. Mitt i nätet. Och där lossnade den, ja. Ja, inte lätt att ha spindeln när kojgubben är i närheten. Ja, fram med fiskargrejerna, va? Nu jävlar, kör vi loss. Och efter ett par minuter så hände någonting. Nej, den släppte. Jäklar vad nabborre på en 20 ungefär. Ah, så retligt. Ah, ja, på till igen då. En hackspett håller på där uppe. Bland grenarna. Nu ser man att färgerna på träden på andra sidan här börjar ändra lite färg och sådär, så att lite rött är det där borta och längst bort där norrut där, så ser man att det är gula blad ganska mycket där nu. De börjar i alla fall bli gula hållet. Så det är den tiden på året nu. Snart, det går ju så jävla fort nu också, så att det kommer ju bara smälla till, så ligger alla blad på marken om en dryg månad något liksom, så att ja, jag är tillbaka där igen. Ja, så är det i naturen. Så, nu fastnade en firre till slut. Det var en siklöja, den gamla vanliga storleken kan man säga. De smala, smäckra fiskarna. Ja, jag har fått en fisk idag med. Hurra, hurra, vad kojgubben är glad. Jag fick en fisk även idag. Till slut så fick jag med en liten abborre här på södra sidan också. Det var ju värst. Det hände inte så ofta faktiskt. Men det har varit väldigt dött nu en timme ungefär. Men helt plötsligt så får man en liten firre igen. Och det var sån här liten som vanligt. 12 cm någonstans där. Men som sagt, en fisk det också.
tror ni inte, så får ni fråga den själv. Och här kom ytterligare en liten siklöv. Det var mindre än den förra jag fick. Men fisk, fisk, fisk. Gånger tre. Nästan fyra. Första lite större abborren tappade ju precis. Han skulle lyfta upp den, tyvärr. Men tre och en halv fiskar kan vi säga än så länge då. Det är okej. Du har just bevittnat avsnitt 80 av Kojgubben. Som idag fick två siklor och en abborre, nästan två abborrar. Helt okej. För att vara lite höstfiske. Lite svalt i luften nu känner jag. Så det är dags att bege sig hemöver ännu en gång. Så får vi se. Det dröjer nog inte så länge innan man här är igen, misstänker jag. Måste utnyttja, det är några dagar kvar nu där det ska bli varmt väder. Skapligt varmt i alla fall, runt 20. Idag onsdag och sen blir det torsdag och fredag som skulle visa era temperaturer. Tror jag. Och sen skulle det väl sakta men säkert svalna av framöver sen. Så att... ja, vi ses nog snart igen ska ni se. Kanske snabbare än vad ni orkar med. Men det får ni bestämma själv. Så är det. Shut up!